Och jag går ibland ut och ser ut som en soppåse i ansiktet. Utan smink, svullen, trött, hängig, rynkorna kommer för varje vecka och sådär. Och då känner jag lite grann att nu har du, Katrin Zytomierska, just talat om för mig att jag får inte finnas till. Jag tycker att du får det. För det första så tycker jag att du är snygg. För att du jobbar ju med radio, så jag skulle säga. Ja, just det. Nej, men du är en snygg person. Och... Tack. Och jag tycker också det. Ja, men jag skulle absolut inte säga att jag tycker att du är överviktig. Nej, på alltså, något sätt. Vem är för tjock då? Säg någon som du tycker, det där funkar inte för mig. Det där är fan inte okej. Säg någon bara, så man fattar liksom referensramen. Du tror att jag kan namnen på dem? Nej, men det är inte för att jag, om det är någon du rättade på. Vadå, du lär dig inte ens tjocka människors namn? Nej. Nej, det här tycker jag börjar bli väldigt kränkande. Får jag visa en bild här? Ja. Det här är programledaren för SVTs succéprogram Fråga doktorn. Folk blir väldigt provocerade av att hon leder ett hälsoprogram. Kan du instämma i det? Definitivt. Jag blir väldigt provocerad när jag ser... du kan inte säga att hon är rund. Hon är överviktig. Ja, och, ja, det är hon. Och att hon då ska leda ett hälsoprogram, det tycker jag är under all kritik. Men sen visst, jag är lite överkänslig. Men jag... Vad ska vi göra med dem? Ska vi bara skjuta dem? Eller vad gör vi för något? De kan jobba... Steker upp dem i lite smör. Vad ska vi göra med tjockisarna? De kan jobba med telemarketing. Alltså det tycker du? Det tycker jag. Mm. De kan sitta och... vad kan de mer jobba med... Får de jobba i butiker? Får de överhuvudtaget ha kontakt med andra människor? De här tjocka människorna, Katrin? Det beror på. Alltså, det men finns... du måste ju höra själv. Jag vet att du älskar att provocera, men du måste ju höra själv hur jävla korkat det här låter. Det jag kritiserar, det är hur man kan driva sig själv till att vara en överviktig person. Mm. Det är ju, alltså, för omgivningen, för sina barn, för sig själv. Jag tycker att det är så här, jag tycker att det är lika äckligt som folk som röker idag. Rökare håller jag med om. Det är samma sak. De kan vi bunta ihop och steka i smör. Det är samma sak. Det är samma hälsorisk.